morgon. Säger vi Lars. Idag har vi Davies dag här på klubben som är ju en stor dag till hans goda minne. Men du och jag ska tala om Vision 50-50. Och jämställdheten har ju tagit en ny fart i debatten under sommaren. Till och med regeringen har uttalat sig om målsättningar. Och det har varit frågor rörande andra sporter, vilket även indirekt påverkar oss i klubben. Hur ser du på vad som sker i denna fråga? Ja, men det här är ju jätteviktiga frågor för alla naturligtvis föreningar och inte minst för Linné Golfklubb. Och det är ju så att det här är ett initiativ som initierats av Svenska Golfförbundet, och det har funnits med i vår verksamhetsplan som vi har som medlemmarna faktiskt har tagit beslut om vid de två separata årsmöten. Det är också så att det hänger väldigt väl ihop med våran vision om att bli Sveriges trevligaste klubb, tycker jag. Ja, det känns som att det här verkligen kan gå hand i hand utan att få händelserna i förväg. Vi har ju följt reglerna i det här utbildningsprogrammet och har nu fått tillsammans en fantastiskt fin grupp med 15 personer medlemmar i klubben. Och där har vi vår kloka, underbara Margareta, 94 år, ner till Maja, 17, och ett spann av olika intressen. Och det är det här teamet som kommer att vara vår röst i processen, som vi ska lyssna på. Vad tycker teamet är väsentligt i den här frågan? Det är ju jätteroligt att det är så många medlemmar som vill ställa upp och engagera sig i det här. Det är verkligen ett stort tack till de som är med i referensgruppen. Men för att vi ska få in så mycket input nu som möjligt så kommer vi också gå ut en enkät här under augusti månad. Och nu uppmanar jag verkligen alla medlemmar att svara på den enkäten och ge input till det här förändringsprojektet som vi kommer driva här under det närmaste året. Tack Lars, det där var mycket viktigt, och vi hoppas på medlemmarnas stöd i den här processen, och det här kommer definitivt leda till någonting positivt i en längre tidsperspektiv.